Underbar dag här inne på Rymdvärlden. Det är 1.17 är här. Jag har inte hunnit spela in någon video. Nu är det kanske några veckor efter 1.17 har kommit ut. Så att jag tänker att vi ska gå och hitta bort. För att du nu har gjort någon så här Stocks of Outpost vid en ny genererad terräng. Och jag har bara det lugnt här i sommarstugan. Men nu är det dags att gå bort till nygenererad 1.17 och kolla in vad det är som är nytt, för att ja, inte haft tid att kolla in den, så jag tänker att vi går och kollar in det. Okej, då är vi här i vår lilla fina stad. Tänker jag måste fylla på lite förverkerier och mat kanske. Tänker det något jag behöver ta med mig? Jag tror inte jag behöver ta med mig något speciellt. Jag tror jag har allt i min underkäs som jag behöver. Så tänk att, där har jag obsidian. Ja, jag tänker att vi kan gå och bygga en portal bort till den. Så går det lite snabbare, för jag har koordinater på vart den är. Så vi kan ju bara bygga en liten portal bort dit. Okej, då är vi här i Nether. Jag har gått typ 1400 block i Nether. Och här ska vara stället där du nu är, men vi får se. Mitt i vägen. Okej, ja, välkommen. Outpost 1. Ja, tack. Ja, vad fint du bor jag här. Ja, tack så mycket. Ja. Fint portal. Mitt i vägen. Då är vi 1.17 helt plötsligt. Första kopparbocken. Ja. Nej, men. Hörru, du. Nej. Men gud, vart tog du vägen? Nej, men du är så blå! Droppa blocket! Jag menar, det var alltid där, jag vet inte vad du snackar om. Det har aldrig försvunnit. Bra. Men du, vänta, kolla, du ser här på gräset. Ja. Ja. Men, jag tog nästan av den där! Men gud, vad söt! Ja! Ja! I min första axolotl. Jag har blivit lite som Ash nu. Ska samla alla sorter. Det finns en så här jätterare sort som heter blå. Jag ska alla. Så det måste jag hitta. Men det är för den här liksom. Den har lila ögon, men det syns inte om man inte går under vattnet typ. Oh, vänta, va? Ja. Vad coolt. Ja. Det ändras om man är under vattnet eller inte. Ja. Den var riktigt fin. Mm, Har du hittat någon sån här amethyst? Faktiskt inte. Men jag har, alltså jag har en grotta här. Jag vet inte om du vill skaffa din egen plats eller om du vill vara här i närheten. Nej. Men jag har precis, alltså jag kom nyss hit och jag har inte gått ner här ännu. Så, eller jag har ju skaffat lite koppar precis här vid ytan. Ja. Mm. Så. Vad djupt det här var. Jag tänker att jag ska visa att jag bor här, så. Ska jag visa att jag bor här. Här, de är nya texturer. Ja, de är coola. De är typ likadana, men lite annorlunda. De andra är annorlunda. Ja. Lite grövre typ. Ja. Tänk att här kan bygga upp något. Ja. Du, kolla bakom dig. Ser du? Nej. Vi har något viktigt där borta, kom. Där, vad är det? Kolla. Dun, dun, dun. Oh. Det var så den flyger runt. Det här är perfekt, eller? Ja. Och jag har en yxa som kan hugga där. Jag tror det första vi ska göra är att gå runt i havet och leta över shipwrecks och försöka hitta det där mossblocket som kan spana i dem. Okej, ja. Det är perfekt att vi har hav. Ja. Väldigt stort hav. Och där är den. Yep. Det är exakt. Får vi tur nu, eller? Kom igen. Tror ni blir gravd här kanske? Oj, ja. Okej, inget där i. Finns det... Glow squid! Ja! Där. Alltså, de är så söta. Åh, vad mycket den glänser. Och hittade en skattkarta. Jag fick 5, inte säker av den. Nice. Var är du någonstans? Jag är längst ner i den här ravinen. Okej. Kommer du upp eller ska jag komma ner? Jag bara tänker om jag kanske såg någon. Axolotls! Ja! Ja!
Oh, där, jag såg flera. Vad snabba de är. Jag har ju 3 stycken. Ja. Vadå? Oh. Va? Det är en sån här. Vänta, vad är det? Jaha, jag trodde det var ett chip break. Ja. Åh. Oh. Och coolt att vatten inte ploppar in. Gud vad fint. 2 Amethyst shard. Så jag tror inte det borde vara för svårt, hoppas jag. Oh. Nej. Oh. Nu snackar vi jättebra. Ja, det snör ju. Här igen. Ja, satan. Och det var jättemånga tror jag får. Vänta. Vänta. Det snör. Jag måste... Ah, just det, cauldron. Ja. Måste hinna crafta det här. Ja. Du, jag skriver ner koordinaterna lite sen så att vi kan komma tillbaka. Ja, gör det. Hoppningsvis kan vi få non-powdered snow härifrån. Men vad sa du jätterna var? De är precis nedanför. Det var jättemånga. Jag tror det var får först att de är så lika. Rakt fram här. Ja, där nere. Ja. De är inte alls lika hotfulla som i trailern. Nej, jag blir lite besviken här. Slå mig då. Men... Jag tror att de ska vara aggressiva, va? Men jag trodde också det. Oh. Och hittade ett till shipwreck här. Det här är ett stort ett, så hoppas på att det finns här. Kom igen. Ja! Jag hittade det! Nice! Oh. Yes. Okay. 7 stycken block. Yes, nice. Ska jag möta dig där hemma då, eller? Ja. Annars att vi kan åka rakt hem. Nu är jag hemma. Det var så nära, men vi bara åkt åt typ helt fel håll. Hej. Jag dog nästan. De här blocken är fina. Ja. Gud ja. Så måste vi hitta lite bone meal så kan vi skaffa mycket mer, men... Du borde höra mig. Där är du. Ja. Här, nerför. Där ja. Ja, här. Den är gömd. Ja, jag gömde den. Fint. Ja. Okej, nu har vi lite bone meal. Så var ska vi förstöra landskapet? Eller du, det här berget här. Oh, ja men det är bra det. Sidan här. Så vi placerar ett block här. Oh. Oh. Kolla på det här. Den växer inte naturligt va? Utan det är bara... Nej, jag tror inte det. Okej, men för det här är ju superbra i så fall. Men. Ja. Vänta, jag vill ha de här. De som är flowered för. De har 5% chans att spana, men... Du, kolla på det här. Mm. Oh! Wow! Det är sådana fint träd. Ja, synd att det är oak dock. Det hade varit coolt om det var... De har lagt in så här lite ljusare, fast inte birch-färgad. De är så fina. Det här var en av de bästa sakerna som de la till. Absolut. Det är som så här... En stor filt egentligen. Ja, jag tänker att vi kan ju gå ner i grottan nu faktiskt. Jag har fått väldigt mycket saker på mig. Vi får se om det är något här nere, jag har inte kollat så mycket. Och det är en till! Du! Det är diamanter! Bry dig inte om diamanterna, kolla här! Men inte det diamanter? Det är mineshaft! Glowberries kan vi hitta. Nice! Kan jag plantera dem? Ja, det känns ganska litet det här. Ja, jag tror diamanterna var större. Huggde de? Nej. Nu bara lämnar de. Ja, men det sa jag bryr inte om det. Det var en till ravin. Det är en till ravin här. Ja, det är det jag menar. Det är där diamanterna är. Ja, där. Det var under. Vänta, va? Ja, du kommer att ta av det. Och det var koppar här. Men kolla in redstone, hör du? Ja. Oh. Vart är diamanterna pratar om? Ja, det... Var också. Du nämnde att det var diamanter här, men... Ja. Och här har vi guld. Vänta, du... Glöm inte att visa om du ska visa blocken. Mm. Du. Ja. Nej. Jaha. Var ska du nu då? Aj. Det är dripstone i taket. Oh! Jag vill ha det här. Det här snackar vi drip. Växer de på de där eller? Jag vet inte hur det fungerar riktigt med de här. Jag vill växa egna dripstones. Vänta vilken drip man skulle få. Oh, maximum drip. Du får en amethyst shard och 2 koppar där. Och så ska du göra din egna spyglass. Jag gissar mer sådär. Nej det gjorde man inte. Jag gissar mer sådär. Ja, det var som jag gjorde. Gud vad konstigt.
Åh, oh, vad snygg jag är den gjorde. Den förra var jätteful. Den här är mycket bättre. Men. Vadå? Du kollar inte ens med ögat. Men vad gör du? Kolla på mig, kolla på mig. Ja. Men, du kollar inte ens med ögat. Fusk, fusk. Gud. Åh, det är ju så coolt. Hej. Hej. Oh, en till ämnefys. Hej, och här har ni kopp. Men, hallå. Så, hej. Åh, oh, det var mycket här. Och det här är precis under vår bas. Vänta, va? Yes. Ja, ja just där är typ, det. Det är ju... Du, måste det var många så badding ämnefys där. Det var mycket kristaller. Du, jag tänker att du kan få placera två av dem. Ja, tack så mycket. Och så ska vi kolla på den. Det nu jag lägger ut en fel. Ja, oh, det borde vara en enkel match för oss. Ja, ja. Absolut. Oj då, oj då, oj då. Oh. Är det ett flygplan? Eller är, vad är... Nej! Va? Jag stod för nära. Du kan inte nej, bara dö. Och så spånade jag bort vi. Åh, outpost. Är du min outpost? Nej, jag ska ta mig tillbaka. Åh, det där var allt för den här videon. Tyvärr så är inte du nu här och säger hej då. Aj, aj, enda men det var, ja, det är bra. Och så ses vi någon annan gång. Hej då.